Jag har blivit anmäld till skolinspektionen. Va? Nej, fan! Det är som att den glider ur. Kan du bara, en sekund, ska ta fram näsdukarna? Behöver du gråta lite? Det känns inte som att du lyssnar på mig. Jo, jag lyssnar jättegärna på dig, men du kan inte lägga det här på mig. Det är inte mitt fel. Verkar som vi har något gemensamt, va? Mm. Jag har ingen lamineringsmaskin hemma nu, men jag letar ju varje dag på nätet så här. Så att... Det är inte du som har varit hemma under lunchen, eller? Nej. Känns så nice att flytta hem till mussan igen, eller? Kommer det vara så sen att hon lägger fram kläder till dig och sånt på morgonen så du vet vad du ska ha på dig? Just det, fin. Ja. Superfin. Det här är min Louise, mamma. Jag tar den här. Vad håller du på med? Vad gör du? Men vad gör du? Hallå, det är spelet. Det är en lek. Det är en lek. Det är väl inte julafton? Nej, nej. Det är bonusfamilj. Då firar man jul två gånger. Fy fan.